Kommer ni ihåg när vidja sa att 4K-gaming med höga framerates nu är verklighet och att vi i framtiden kommer se på processorn som den största flaskhalsen i ett system för gaming? Well nu är dagen här och det Nvidia sa stämde faktiskt i deras presentation. Baserat på de recensioner och de prestandasiffror som vi har sett i speltester så lever faktiskt 4000-serien och RTX 4090 upp till det som Nvidia presenterade. I populära tungdrivna AAA-titlar så ser vi prestandaförbättringar av rå rasterisering på mellan 50 till 150 procent när det kommer till just 4K-upplösning. Helt galna framerates som i många spel inte kommer högre just på grund av att spelmotorn eller processorn sätter begränsningar för vilka siffror vi kan upp till. Värt att nämna är ju dock att de här prestandasiffrorna gäller Founders Edition-korten. Det är kort som vi inte säljer, men vi kan förvänta oss att partnerkorten från ASUS, Gigabyte och MSI kommer att nå något högre prestandasiffror med de överklockade grafikkortsmodellerna, samtidigt som vi kanske får lite högre strömförbrukning men lite lägre temperaturer. Idag kommer det ju dock fler recensioner av de här tillverkar partnertillverkarkorten, så vänta lite på dem innan du bestämmer dig för vilket kort du vill köpa om du är lite osäker. Men bottom line är att RTX 4090 presterar sinnessjukt bra i spel och i produktivitetsapplikationer är det precis lika galet. Jämfört med både 3090 och 3090 Ti så kan man med de här korten förvänta sig att komma upp i över 120 FPS i native 4K-upplösning utan att man ens behöver köra igång DLSS. Och med både DLSS och RTX så ser vi ju ännu större förbättringar jämfört med förra generationen, precis som vi förväntade oss. Och en intressant grej med de här recensionerna var ju hur låga temperaturer det faktiskt var på de här grafikkorten, trots att de drar väldigt mycket ström. Och det här beror ju på att både Nvidia med sina Founders Edition-kylare och även partnertillverkarna såsom Asus, Gigabyte och MSI verkligen visar framfötterna när det kommer till kylningen av den här nya grafikkortsserien och RTX 4090. Många av de här korten ser mer ut som små datorer än traditionella grafikkort. Och även om det kanske är ett bakslag för small form factor community så tycker jag att de här biffiga grafikkorten ser riktigt coola ut. Så det här är hur RTX 4090 presterar och jag tror faktiskt inte jag kan ge en mer tydlig bild av det än vad SweClockers prestandaindex gör. Där är verkligen ett gigantiskt generationshopp för grafikkortsmarknaden. Och om du har väntat på att sätta ihop en dator som verkligen klarar av 4 eller 8k gaming så är ju det här ögonblicket du har väntat på, även om du får acceptera en fet prislapp och ett rejält påslag på elräkningen om det är nu du verkligen ska bygga din monsterdator. Något som dock är värt att nämna är att de här grafikkorten är begränsade. Känns helt sjukt att behöva säga det till HDMI 2.1 och DisplayPort 1.4 som maximalt kan ge dig 120 Hz i 4K upplösning. Något som RTX 4090 faktiskt överskrider i ganska många spel. En annan grej med de här grafikkorten är att de också kommer med en ny strömkontakt. Den här kallas för PCI-Express 5.0, 12 VHPWR och den är en del av den nya ATX 3.0-standarden som nu kommer med nya nätaggregat. Och till varje RTX 4090-kort så följer du med en sån här strömadapter så att du faktiskt kan fortsätta använda ditt vanliga nätaggregat så länge det är på 850 watt eller mer för RTX 4090 drar upp till 500 watt och vid överklockning så kan du ju dra betydligt mycket mer. Men ja, du behöver fyra stycken 8 pins pci PCI-express-kontakter för att driva de här grafikkorten även vid överklockning. Ett RTX 4090 drar ju väldigt mycket ström, men det är faktiskt intressant att se hur stor effektivitetsskillnad det är jämfört med förra generationen. 4090 drar nämligen lika mycket ström som ett 3090 TI, men levererar i genomsnitt 80 fler FPS i populära titlar som körs i 4K-upplösning. Men en grej som man kanske inte hade förväntat sig är att RTX 4090 faktiskt inte har stöd för PCI Express Gen 5. Och Det här gör ju ingen jättestor skillnad eftersom vi inte behöver den totala bandbredden som PCI Express 5.0 i 16-lanes kan ge oss. Men ju fler M.2 SSD vi får plats med på moderkort, desto mer bandbredd kommer vi ju dra från grafikkortet, vilket då kan påverka prestandan för grafikkortet i längden. Men hur är det med förbättringarna av Ray Tracing och DLSS då? Jo, men det är ganska stora förbättringar. Även om det är svårt att veta om det här beror på mjukvaruförbättringar eller om det helt enkelt har att göra med tillskottet av råprestanda som RTX 4090-korten kommer med. Oavsett vad så är DLSS extremt imponerande och det är svårt att se hur det här inte kan vara framtiden. Speciellt med DLSS 3.0 som använder AI för att kunna räkna ut hur nästa frame ska se ut. Spana gärna in den här videon om du vill veta mer om DLSS, för det är verkligen någonting som du borde dra nytta av i varje spel som har stöd för det. Något som däremot är en stor förbättring, även om det inte primärt påverkar gamers, är stödet för AV1-encoding som med största sannolikhet ersätter H264 och H265-formaten i framtiden. Det här är ju någonting som verkligen kommer förenkla livet för dig som jobbar med videoredigering eller livestreaming. Och det ska bli riktigt kul att testa den här nya encodingen på kontoret. Så frågan är ju nu då Borde du springa ut och köpa ett RTX 4090-kort för att det är det bästa som finns där ute? Det här är ju verkligen grafikkortet för den absoluta entusiasten. Om du är någon som spelar e-sportstitlar i full HD-upplösning så är det här verkligen inte grafikkortet för dig, men det visste du nog redan. RTX 4090 är, precis som Titan-korten innan, för dig som vill ha det bästa av det bästa. Crème de kräm. Och för dig som inte har någonting emot att lägga väldigt mycket pengar på din dator eller för dig som använder din dator som ett arbetsredskap och där du faktiskt har nytta av all den här prestandan och där den prestandaskillnaden faktiskt rättfärdigar priset. Och för att vara tydlig det här är ett grafikkort som presterar väsentligt mycket bättre än förra generationen. Men den skillnaden ser vi i höga upplösningar. Så om du ska köpa ett RTX 4090-grafikkort så måste du definitivt ha en skärm som verkligen matchar den här prestandan. Det kommer vara en galet bra spelupplevelse, men smakar det så kostar det. Jag är sjukt glad över att vi ska få testa det här på kontoret och verkligen få uppleva 4K som det ska vara. Vill du slå till på ett RTX 4090-kort som faktiskt är det bästa grafikkortet som vi någonsin har sett så hittar du alla modeller från MSI, Gigabyte och Asus på länken här nere i beskrivningen. Och nej, vi säljer tyvärr inte founders edition korten. Vill du se mer från oss här på Inet där vi kommer snacka mer om höstens tekniknyheter, inte minst RTX40 korten som släpps senare i november så får du jättegärna gilla den här videon och prenumerera på kanalen för då missar du ingenting från oss. Vi kommer också ha en landningssida för Nvidias grafikkort i 4000 serien här nere i beskrivningen där vi kommer samla all information. Men tills dess, stort tack för att du kollade på den här videon. Ta hand om dig nu så syns vi nästa gång. Hej då!